Vinäger är en väldigt vanlig ingrediens att använda i matlagning. Någonting jag tycker ni ska göra är att smaksätta det. Idag har jag valt att smaksätta vinägen med fläder. Det känns somrigt, härligt. Men det går även att smaksätta med lite andra grejer. Till exempel krondill när det kommer. Chili, rosmarin. Slå på vinägen. Låt den stå några dagar. Sen har du en god smaksatt vinäger. Kör hårt!